Då så, då tänkte jag gå vidare med att förklara ytterligare ett värde i TrackMan. Och nu är det värdet som kallas för Smash Factor. Och det tycker folk är rätt cool, för det låter rätt fräckt med Smash Factor. Och Smash Factor, det är en division mellan bollens hastighet och klubbans hastighet. Och då får man ut ett mått på hur väl man förde över den hastigheten man hade och den energin man hade i klubban till bollen. Och jag har tagit två exempel här uppe som ni ser. Och i det första exemplet så är det en person som slår en driver med en klubbhastighet på 100 och får ut 140 miles per hour i bollhastighet. Och då blir smash-faktorn 1,4. Sen i nedanstående exempel, är det samma klubbhastighet på 100 miles per hour. Det är rätt högt. Men bollhastigheten är 150 miles per hour. Och det blir en smash factor på 1,5. Så att i de här två fallen då, så svingar den här personen klubban exakt lika hårt. Men smash factorn blir högre då på det nedre exempel. Och vad som händer då med bollflykten, det är att den går ungefär 20 yards längre. Och det här tycker jag är ganska intressant, därför att jag upplever att väldigt många, om man ska säga äldre damer, har en ganska hög smash factor därför att utrustningen är så pass bra nu. De har jättefina drives, och det blir att när de träffar bollen så får de ut väldigt mycket av sin hastighet. Men ändå så går bollen kanske 80-90 meter bara. Och i det fallet så är det ju väldigt bra om man kan öka klubbhastigheten. Men jag upplever också tvärtom. Och det är ju det här exemplet som jag visar talar om. Och det är att väldigt många svingar klubban hårt och försöker svinga klubban hårdare. Och de har inga problem med att komma in och låna TrackMan hos mig och ha olika såna här klubbhastighetsmätare med sig själva. Det är ju vanligt att man ser de här små klubbhastighetsmätarna som kostar kanske runt 800-900. Och då mäter de hur fort de svingar sin klubba. Men det är ju inte relevant. Utan det som är relevant, det är ju faktiskt bollhastigheten. Men jag tycker att många äldre, och det kanske är lite stereotypiskt, men alltså många äldre herrar är väldigt fokuserade på hur fort de svingar klubban. Och det är inget fel med det. Det är inget fel att på något sätt vilja veta hur långt man slår bollen. Men då måste man ju fokusera på grejer som är relevanta. Och det är inte relevant att veta hur hårt man svingar klubban om smash-faktorn inte är maximal. Och för att få maximal smash-faktor, då är det ju golftekniken. Det är golfteknik, det är infallsvinkeln som jag talade om i förra videon. Så att det som är, tycker jag man kan göra om man går till en tränare då, som har TrackMan, exempelvis jag själv, det är att man kollar upp, ligger jag på min, har jag maxat min smash-faktor? Och har jag det, jättebra, då är det ju faktiskt inte så mycket mer att göra än att öka klubbhastigheten på olika sätt. Och då får man ju gå in och kolla på de parametrarna i svingen, vad är det man kan öka på. Men det är väldigt få som har en hög smashfaktor med alla klubbor. Så är det faktiskt. Så att boka en TrackMan-lektion, gör en ordentlig analys av eran sving och därmed också smashfaktorn och se till att den är maximerad. Vill ni ha mer information så har jag min hemsida, stallebringgolf.se, och där hittar ni också min blogg, en länk till bloggen. Alternativt så kan ni gå in på www.stallebringgolf.blogg.se. Med träning händer det. Ha det bra, hej då!